Jag står vid Torparbron. Skåneledens trevägskorsning som går ner till Brösarp, Haväng, Kivik och Vantalängan, Alunbruket och upp mot Agusa. Mot Brösarps backar. På väg att springa hela Österlen-cirkeln 34 kilometer. En härlig morgon. Det beräknas bli uppåt en 29 grader idag. Så det är gott att vara ute tidigt. Hej hej korna. Hej hej. Visst är det vackert här. Visst är det vackert. Brösarps norra backar. Ja, Österlenscirkeln, det är verkligen en av mina favoriter. Att springa runt så att säga. Komma tillbaka till samma ställe, det är härligt. Oj, oj, oj. Vad kan ni? Det blir mer och mer för varje år. Det är en sak som är säker. Och vilken statusnivå jag befinner mig i konditionsmässigt vet jag inte. Efter den covid eller influensa jag hade. Jag tog aldrig prov. Men det var fullständigt omöjligt att springa en meter på nästan 3 veckor. Oerhört trött. På nedfärd från Brösarps backar, som om man börjar med dem inte är någonting. Men springer man från andra hållet så har man ju bara några kilometer kvar. Och då känns de betydligt tyngre, kan jag säga. Ja, 450 meter till Vantalängan. 4 kilometer till Hallamölla. Skånes största vattenfall. Och nu är jag framme vid Vantalängan. Och här är det många som rastar. Tältar, fikar. Det är en väldigt fin rastplats som är väldigt besökt. Vilken morgon. Vilken morgon. Verkligen. Så vackert. Vilka fantastiska stigar här längs med. Vilka fjärilar. Fjärilar. Åh, vad är det här? Vad är det här? Ett litet rådjurskid. Åh, ett litet rådjurskid. Så kan vi inte ha det här. Så kan vi inte lägga det där. Försöka begrava det lite här. Så att du ligger lite bättre. Ja, stackars lilla rådjurskid. Det är jag och skuggan. Vi närmar oss nu Hallamölla. Den gamla kvarnen med anor från 1400-talet sägs det. Men som kvarn från 1700-talet. Och där flög en häger iväg. En häger flög upp från stenarna bakom fallet. Det är bara en liten del av fallet. Det är 23 meter högt. Och här har vi öppettider. 26 maj 28 augusti klockan 12 till 16. Så det är värt ett besök här när de öppnar möllan. Fantastiskt, vad vackert. Vad vackert. Här har vi ett kvarnsten. Vad säger ni? Är det inte vackert så säg? Vackert, det är bara förnamn. Ja, då tackar jag för mig här vid Hallamölla och springer vidare mot Alunbruk. Ja, den är lite utmanande, den här etappen på Skåneleden. Etapp Vantalängan, Alunbruket. Omväxlande natur.
Det bjuder verkligen Skåneleden på. Och ut ur denna djungel kommer jag upp på vägen som går förbi Alunbruket. Och där är den gula leden, Backaleden, som går parallellt med Skåneleden kan man säga. Ända ner till Haväng. En fantastisk led. En underbar led. Andra rums Alunbruk. Ja, och på 1700-talet Kristina Piper som byggde upp det här. Och alun användes ju till att färga garn och skinn. Och det var Skånes största arbetsplats någon gång på 1700-talet. 900 som arbetade. Ja, 900 kanske inte var arbetare, men det var 900 som bodde här. Familjer och så vidare. De hade till och med ett eget fängelse här. Och där är de gamla slagghögarna. Efter brytningarna. Och här är det gamla magasinet. Lämnar jag Alunbruket. Och här delar sig Skåneleden. Jag ska mot Agusa. 9 kilometer in mot en fantastiskt vackra kaffestugan. Och tillika bed and breakfast. Och här är det många som bor. Jag ska springa in och visa hur fint det är. Så vackert. Och här är den gamla Alubruksbyn. Där man bodde. Där man jobbade. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Så vackert. Och vill man vandra runt eller springa runt här på Österlencirkeln men inte ta allt på en gång, så finns Kuskahusens vandrarhem STF 700 meter bort. Vad gudomligt. Vad gudomligt. Ja, här i solen. Här känner man verkligen värmen. Och in i den behagliga skuggan. Svalt och skönt. Kort, intensiv och brant backe. Ja, det är en härlig skogsetapp det här. Från Alunbruket till Agusa. Och sen var det upp igen. Ja, det är inte bara en vacker och fin slinga den här Österlencirkeln. Det är en jäkligt bra träningsrunda också. När man kommer jämte det här viltstängslet så vet man att man börjar närma sig Agusa. Och här vid Agusa så är det bara att fylla på vatten. Ja, det var behövligt. Och här har vi det. Vindskyddet vid Agusa. Där jag ska rasta. Byta batteri till kameran. Tar man drickyoghurt. En fralla. Torpabron 14 kilometer. Det var gott att få lite nytt vatten. Tvätta sig med iskallt vatten. Dricka en drickyoghurt. Och äta en fralla. Nu kommer jag in i naturreservatet Hörrödsåsen. Och den slutar vid Hörröd i kyrkan. Ja, även här nere på marken i skuggan börjar det bli lite varmt nu. Ja, nu kommer jag att lämna Hörrödsåsen. Hörröds kyrka. Det är verkligen gamla gravar där. Men nu lämnar jag Hörröd. Nu lämnar jag Hörröds kyrka och gravarna och drar vidare. Brösarp 8. Nej, så närmare är det inte.
lämnar vägen här. För nu ska jag igenom en vacker eneskog. Det är lite tuff att ta sig igenom eneskogen. Åh, så skönt. Skugga. Skugga. Ja, nu är man exponerad för solen kan jag säga. Nu är det varmt. Nu är det varmt. Skugga i bokskogen. Härligt. Den här så kallade Österlencirkeln. Det är en fantastisk rundslinga som jag verkligen rekommenderar att vandra eller springa hela eller delar av. När man springer så här längs med lite en bäck och sen en stig bredvid i bokskogen. Nedfallna träd. Grönt och lummigt. Wow, säger jag. Och nu är jag på väg in i Drakamullans naturreservat. De heden här som om 1,5 månad ungefär kommer att stå fantastiska när djungeln blommar. Välkommen till Drakamullan. Böljande hedlandskap med unika värden. Ja, det är det verkligen. Man får passa på att svalka sig lite här innan man ska ut i hedlandskapet. För där finns ingen skugga. Här kan man se att djungeln så smått får blommor. Som ska vara fullt utslagna och vackra om 1 månad. 1,5. I det fantastiska hedlandskapet. Fantastiskt. Nej, det här är inte ljungblommor. Men det är samma lila färg. Ja, då lämnar jag Drakamullans naturreservat för att ta mig de sista kilometerna till Torparbron. Och sen är det ju underbart att ta sig fram här på Österlencirkeln. Så vackert som det är. Ut ur skogen. Fram till rastplats. Torparbron. Tillbaka på ruta 1. 34,3 kilometer. I rejäl värme. Bra jobbat gubbe. Bra jobbat gubbe.